Men vilka ritningar som krävs för ett attefallshus när man ska skicka in bygganmälan då? Och många känner ju så att det är ju, eftersom det står bygganmälan, att det ska vara enklare att få igenom sitt projekt och enklare ritningar. Men det är idag i princip samma ritningar som krävs för ett attefallshus som för en villa. Och då är det ju arkitektritningar på själva utformning och placering. Sen är det ju när du har fått den biten färdig, då tar du också fram konstruktionsritningar, VVS-ritningar. Energi är ju i så fall bara om det är en permanent bostad. Och i många fall så är det också brandskyddsbeskrivning då, för att brandspridningen är ju en viktig del, även om det är bara en attefallshus. Tack för att just du har tittat på våran video. Har du några frågor eller funderingar, så skriv gärna det i kommentarerna nedan, så svarar vi på det så fort vi kan.